Välkommen till Carpet eBay. Jag heter Jenny och skulle vilja ta med er på en resa till Azerbaijan och visa er kulturen och hur mattorna produceras. I Kaukasus sydöstra del ligger den sedan år 1991 självständiga republiken Azerbaijan med Baku som huvudstad. Landet gränsar i öster till Kaspiska havet, i norr till Ryssland, i väster till Georgien och Armenien och i söder ligger Iran. Och en yta motsvarande en femtedel av Sveriges. Men landet har också ett omfattande jordbruk med odling av vin, bomull, grönsaker och ris. Mullbär odlas som en del av silkesodlingen. Mattknytning har gamla anor i Kaukasien och äldre kaukasiska mattor är eftertraktade bland samlare. Mönstren, även i dagens produktion, är mycket varierande. Och mest berömt är det så kallade drakmotivet. Mattor från området knyts i klara, vackra färger. Mönstren är i regel geometriska. Luggen görs av ull, varp och inslag kan vara både bomull och ull. Azerbaijan har också en stor produktion av slätvävnader i kelim och somakteknik. Mattor knyts på många håll i Azerbaijan, såväl i ateljéer med anställda knytare som i hemmen. Materialet tillhandahålls eller inköps på plats. Ullgarnet till luggen kommer mestadels från traktens egna fettsvansfår. Efter klippningen ska garnet kardas och spinnas, vilket sker i det fria när vädret tillåter. Sen lämnas garnet till färgning i särskilda färgerier. Det kräver både kunskap och erfarenhet att ge garnet den rätta kulören så att luggen behåller sin lyster under åren. Det vanliga är att man använder naturliga färgämnen till vissa färger. Om möjligheten finns läggs garnet efter färgningen i strömmande vatten och hängs sedan i det fria för att torka. Landets befolkning har ett mycket blandat ursprung. Majoriteten är azerier, men här bor även armenier, georgier, iranier och många andra folkslag. Den bergiga, svårtillgängliga terrängen har lett till många små uppsplittrade bosättningar. Vävstolarna hänger nystan med olikfärgat garn och på pappskivor visas detaljer av mönstret. Verktygen utgörs av en kniv med krok, en sax och en tung kam med vilken man packar samman väven. Mattknytningen med alla dess moment engagerar mycket folk och är en del av det dagliga livet. Ibland ser man småbarn leka i lokalen. Knytningen går till så att knytaren tar en bit garn, trär den runt två varptrådar, drar åt, skär bort överflödigt garn, tittar på mönstret, knyter ett nytt garn och fortsätter sitt tålamodsprövande arbete. När en rad är klar trär hon en eller två inslagstrådar genom varpen, längs med knutarna och packar samman väven med den tunga kammen. När mattan är färdig klipps den ned från vävstolen och varptrådarna knyts samman till en frans. Ibland dekoreras kortsidorna med en kelimvävnad. Mattor från Shirvan är välkända tack vare sin artistiska och tekniska nivå. Andra kända centra i Kaukasien är Derbent, Karabakh och Kazakh. Mattor från Azerbaijan har tydliga, ibland dramatiska mönster i klara färger. De är i regel täta och kortklippta och har lugg av prima ull. Utförandet är gediget, både konstnärligt och tekniskt. Carpet eBay hoppas att ni haft glädje av resan till Azerbaijan. Välkommen åter!